Idag röstar man i riksdagen om vi ska öka invandringen till Sverige eller inte. Sverigedemokraterna och Moderaterna kommer rösta mot. Vi vill att man ska minska invandringen till Sverige. Men Kristdemokraterna kommer rösta för. Alltså för att vi ska öka invandringen till Sverige. Många blir ju förstås besvikna över det här. Man har ju trott att Kristdemokraterna står för att minska invandringen. Men det gör de inte. I praktiken, när det väl kommer till kritan och det är dags att rösta, då röstar de med regeringen på att öka invandringen till Sverige. Vill man vara säker på att invandringen till Sverige ska minska, då är det Sverigedemokraterna man ska rösta på.